Ja, är vi live? Så. Ja, välkommen till Strandvägen 5. Tack snälla. Nu, Navid Modiri. Jag tänkte bara börja. Du fyllde precis år här. Ja, ja, du var ju med och firade. Och... Ja, det var väldigt spännande. Och som sagt, det var väldigt... Väldigt intressanta vänner du har lyckats samla på dig genom åren. Så det måste jag säga. Och det är en komplimang. Ja, men jag tar det definitivt. Så mina vänner är det finaste jag har. Det var väl någon som sa det, att om du vill veta vem någon är, så titta på den personens närmsta vänner. Och du är ju en av dem. Du var ju där. Så att, Nej, det var väldigt roligt. Men sen var det någon som frågade mig, det var faktiskt flera som frågade mig, hur träffades du och Navid? Och vet du, jag kommer inte ihåg. Jag vet inte om du kommer ihåg hur vi kom i kontakt med varandra. Jag kommer ihåg bara att jag var i Tanzania, skulle upp på Kilimanjaro och... Just det. Och vi pratade telefon. Eller Skype. Eller någonting. FaceTime-grejer. För minst att jag såg dig. Ja. Och då gällde det. Jag hjälpte till lite grann med podden som du och Björn hade. Men jag kommer inte ihåg hur vi kom i kontakt med varandra. Vi rörde oss i liknande kretsar. Och jag hade ju hört ditt namn och läst om dig och Ashkan flera gånger. Och, ja. Men du vet hur det är också med... iranier i exil som har koll på varandra när man syns och hörs. Jag visste ju vem du var och vad du höll på med. Jag tyckte ju du var spännande. Så att jag minns ju att jag kom upp till dig efter att vi hade det samtalet. Så kom jag upp och hälsade på dig på kontoret där vid Stureplan. Ja, exakt. Och så satt vi och snackade och jag tror vi åt någon lunch och bara hängde lite. Precis. Ja. Ja, du, tack för att du ville vara med. Det här är första i serie då, som jag kallar för No Bullshit Talk. Ja. Hur känns det för dig? Är du nervös? Känns det kul? Nej, ja, inte nervös. Lite lagom nervös för att man ska vara lite ändå på... Det ska bli intressant och spännande att se vart det leder någonstans det här. Och det är ett viktigt tema för mig. Både just själva no bullshit-konceptet, men också frihet som vi ska prata om idag. Yeah. Så, och frihet, finns väl många aspekter på det. Jag själv reflekterat över varför är det så himla viktig fråga för mig. Och jag tror att jag liksom landar väldigt mycket i att... och jag tror att du också har kanske både direkt eller indirekt upplevt det. Att komma från ett land som Iran där det är så påtagligt vad frihet betyder när du inte har det. Och det är ju lite som allt annat. När man har det så har man det och då tänker man inte mycket på det. Men när man inte har det, det är först då man förstår värdet av det. Så... Men kan inte du berätta lite grann bara kort om din bakgrund och ja. Så jag kom ju till Sverige 85 med mina föräldrar från Iran, från Teheran för att vara mer specifik. Vi hamnade på lite olika flyktingförläggningar som många av oss gör och sen bodde vi i Nässjö, flyttade till Karlstad och sen till Göteborg där jag är uppvuxen ute på Hisingen. Pappa är fotograf och mamma jobbar som förskolepedagog. Så jag har vuxit upp i ett hem med arbetarklassföräldrar med en icke-befintlig akademisk utbildning när vi kom till Sverige, men med en väldigt hög nivå av bildning och, skulle jag också säga, en hög nivå av intellektuell nyfikenhet. Och jag har alltid haft möjligheten att vända och vrida på saker. Jag har alltid blivit uppmuntrad till att diskutera, att lyssna på människors åsikter även om de inte stämmer överens med mina. Och det är det jag menar med den intellektuella nyfikenheten. Den har funnits varenda kväll mer eller mindre runt middagsbordet. Så tittade vi eller lyssnade på nyheterna samtidigt. Min pappa satt alltid med fjärrkontrollen och växlade mellan olika nyhetsprogram så att vi skulle kunna se samma nyheter och olika perspektiv. Och sen diskutera,
vad han tyckte, la fram och fråga vad vi andra tyckte. Och sen uppmuntra mig till att skapa mitt eget perspektiv och säga vad jag tycker och tänker om det. Mm. Så det var ett högt i tak, du vet, mycket energi, höjda röster, frustration, ilska, skratt. Och sen när samtalet är över så är vi fortfarande med varandra. Det finns inga, finns ingen hårdhet i relationen. Nej. Utan jag lärde mig också att skilja på sak och person. Mm. Och sen har min bana, eller det vi folkmun kallar för karriär, började väldigt tidigt. Jag började skriva väldigt tydligt och jag började också stå på scen och tala, sjunga, läsa dikter väldigt, väldigt tidigt. Jag stod på scen första gången när jag var 16 och skrev i Göteborgspostens ungdomsdel som heter Attityd. Och skrivandet och talandet och även samtalandet har alltid varit en väldigt stor del av det jag gör och det jag brinner för. Just det. Och sen har jag, du vet, gjort det i olika format bara. Jag har egentligen alltid gjort samma sak. Jag har skrivit, pratat och samtalat med människor. Mm. Och jag har jobbat på tidningar, jag har jobbat på Sveriges Radio, Sveriges Television. Drivit egna projekt, bloggar, poddar, samtalsturnéer. Samlat människor i olika typer av konstellationer för att ha större samtal. Första gången vi gjorde det kallade vi det samtalet för Sverige 3.0. Mm. Där vi hade ett 12 timmars samtal med 100 personer om Sveriges framtid. Där vi lånade rum på riksdagen. Slutet på december 2012. Och det var nog startpunkten för att kliva in i själva arbetet med just samtalet. Alltså att hur vi pratar med varandra spelar roll. Om man tar det här med samtalet. Du har ju haft det här, hur kan vi? Och jag tycker att det är en tillbaka till det här med någonting som sitter väldigt djupt här i alla fall hos mig, och jag tror att det gör det hos dig också, just det här med frihet, och särskilt om man har varit så påtagligt avsaknad av frihet. Och jag i alla fall har reflekterat en hel del över att jag tycker jag är väldigt stolt över liksom ett land som Sverige liksom, och jag känner mig väldigt, väldigt glad och privilegierad i världen att kunna liksom vara fri. Mm. Men tyvärr så tycker jag att det går åt fel håll. Jag tycker att trajectorin är liksom fel. Även om det fortfarande är liksom ett av världens finaste, liksom friaste länder. Så det blir snävare och snävare åsiktskorridor, mer och mer självcensur, cancel culture och allt vad det är liksom. Och det är mycket amerikanska påhitt som importeras snabbt till Sverige. Och jag tycker att du gjorde en ansats, och när du gjorde det så var det ju nästintill liksom, tycker jag, att ta död på sin egen karriär, va? Och när du, personer som du bjöd in och samtalade som var helt paria. Kan inte du berätta lite grann om hur du tänkte och varför du gjorde det och liksom Ja, men jag hade ju hållit på som sagt från 2012 med både Sverige 3.0, de här 12-timmarssamtalen som vi gjorde. Jag tror vi gjorde 4 eller 5 stycken under ett par år. Och sen så spelade jag golf med Jimmy Åkesson. Och det blev en ganska stor grej rent medialt. Och var ute och föreläste och delade med mig av de insikterna och lärdomarna av att prata med någon som rent ideologiskt och åsiktsmässigt stod så långt ifrån mig. Där mitt syfte med det samtalet och den golfrundan inte var så mycket som att spela golf. Att visa att det här är möjligt. Jag ville visa att om jag, med min bakgrund, hur jag ser ut och var jag kommer ifrån, om jag kan ha ett respektfullt samtal med någon som Jimmy Åkesson, då kan du snacka med din farbror som råkar häva ut sig något rasistiskt på julmiddagen. Du kan tycka någonting om hans åsikt, men du kan fortfarande prata med honom. Det var det jag ville visa, att det är möjligt. Och vi gjorde ett projekt där vi var ute på skolor som kallades för samtalsaktivisterna. Vi höll öppna samtal runt omkring i Sverige, främst i Malmö. Och var ute på skolor och utbildade egentligen både elever, lärare och skolpersonal och rektorer. Ibland föräldrar också. I att kunna ha den här typen av samtal. Och det har jag gjort nu lite mer än 10 år.
Jag tror det var hösten 2017 som jag började se över min egen informationsdiet. Alltså var jag hämtar intryck och input och åsikter, vilka poddar jag lyssnar på, vilka personer jag följer på sociala medier, vilka människor jag har runt omkring mig, alltså min egen filterbubbla, och insåg att den är väldigt snäv, den är ganska trång, och började aktivt lyssna på poddar, följa personer som jag tidigare inte hade lyssnat så mycket på, och det var där jag upptäckte Joe Rogan, och genom Joe Rogan en massa människor som där och då både triggade, utmanade och utvecklade min världsbild och mina perspektiv. Och till en början var det både väldigt intellektuellt skavigt. Jag tyckte det var jobbigt, och samtidigt visste jag att det här är sunt att göra, även om det tar emot. Jag började läsa på om psykologin bakom bias och bakom triggers och bakom konformism och grupppsykologi. Och också börja förstå vad det är i oss människor som gör att vi låter våra hjärnor ta de här genvägarna. Att vi blir mentala tjockisar, att vi blir bekväma rent kognitivt. Och att det behövs en aktiv ansats. Precis som att du måste tvinga dig själv ut och ta en powerwalk, ut och träna, äta nyttigt. Det kanske inte är det naturliga, men det är någonting du behöver ta ansvar för medvetet. Och att det finns nästan någonting att titta på som någon form av tallriksmodell även när det kommer till ditt intag av information. Att du behöver själv hitta de här olika portionerna. Och att du inte bara kan gå på de tomma kolhydraterna och de snabba kalorierna. Men, och där kom idén till. Jag förstår. Och det kom väldigt mycket motreaktioner till det. Vill du berätta lite grann bara liksom vad hände, hur hanterade du det liksom? Så när vi startade Hur kan vi? Det var under våren 2018 så gjorde vi en Kickstarter och fick in en startsumma för att kicka igång podden. Och vi fick ju både jättemycket stöd och kritik. Så jag poängterade också att det är inte som att vi bara har fått skit, utan vi har fått väldigt blandade reaktioner. Och många gånger är det så, det är bara det att det är många gånger en väldigt högljudd minoritet. Ja, och så har det ju varit. 100%. Och nu föreföll det sig så att den högljudda minoriteten var ofta människor med väldigt starka plattformar från etablissemanget. Så det kan vi prata lite mer om sen också, apropå frihet. Ja. Så vi startade, vår första gäst var Ann Heberlein, och redan där började vi få skit. Just det. Och sen hade jag ju, du vet, människor som utifrån etablissemanget och utifrån, om vi ska använda begrepp som politisk korrekthet, var inne i värmen. Jag hade med Gudrun Schyman tidigt, jag hade med Linnea Claesson tidigt, och jag hade med folk från både höger och vänster, både etablerade och oetablerade. Så blandningen har funnits alltid. Och sen så började vi få kritik. Och vi fick kritik på en nivå som jag inte vill kalla för drev. Utan det var kritik, ibland konstruktivt vad gäller sak och idé, och ibland personliga påhopp. Där människor gjorde det här vanliga som de gör när de är oroliga eller rädda eller inte kan tänka längre och hamnar i det här kortsiktiga. Nämligen att de gick på mig som person och började projicera min intention med det här, du vet, du vill bara tjäna pengar, du går högerns ärenden, du är nazistkramare, det kommer en massa sådana etiketter. Och argument som, how dare you? Ja, jag vet inte om det är så mycket argument, utan mer affekt faktiskt. Det finns ingen argumentation bakom det. Men där det blev på riktigt för mig, när jag märkte att nu började det drabba mig psykologiskt. Och ekonomiskt, och det började drabba människor runt mig och min familj och mina vänner. Det var när vi bokade Ingrid Carlqvist, som är journalist och debattör, för att prata. Ingången till samtalet var att prata om hennes åsikter kring islam. Och det här var samtidigt som jag separerade. Samtidigt som min vän Björn Natthiko hade fått sin ALS-diagnos och fått sitt första skov. Han mådde skitdåligt. Och min vän Pavel, som du har träffat,
hade en jätte traumatisk upplevelse där jag behövde finnas där för honom som vän. Och i och med separationen så var min dotter också i total kris. Då hade vi det här samtalet inbokat sedan innan. Så att när jag satte mig framför Ingrid i poddstudion, jag var ett fullständigt vrak. Men jag har också den här show must go on genen i mig. Så fort micken är på, så fort spotlighten är där, så fort det förväntas av mig att jag ska stå där och leverera, så stänger jag dörren till hur jag mår och hur jag känner, och så kör jag på gott och ont. Vi gjorde det här samtalet, och i slutet av samtalet så pratade vi om förintelsen i ungefär 10 minuter, en kvart. Samtalet publicerades, och av misstag så publicerade vi samtalet dagen efter förintelsens minnesfondsdag, vilket var en jätteolycklig miss från vår sida, vilket också förklaras med att hela som både jag och Victoria, som är producent, vi var ju i någon slags undantagstillstånd båda två av allt som pågick runt oss. Och där satt drevet igång. Och det var ett drev på så sätt att det pågick på ledarsidorna. Och det var som stora plattformar, radio, tv, tidningar som vulgärtolkade mig, som projicerade en massa agendor och intentioner på mig som inte var mina. Och vi skötte allting utifrån protokollet. Jag kan kriskommunikation utan och innan. Så vi gjorde en intervju där vi svarade på alla frågor, all kritik, väldigt sakligt, ingen affekt, och tänkte, naivt nog, nu är det här klart. Sen fortsatte det på ledarsidorna och i media i ungefär 3 månader. Och sen har det fortsatt på sätt och vis, och fortsätter fortfarande. Och när jag gör intervjuer nu idag, så är det fortfarande människor som vill att jag ska förklara mig, försvara mig och motivera, egentligen krypa till korset och be om ursäkt. Och det gör jag inte, och jag har fortfarande inte gjort det, för det finns ingenting för oss att be om ursäkt för, förutom det faktum att vi publicerade det av misstag dagen efter förintelsens minnesdag. Och det bad vi om ursäkt för en gång. Jag gör ingen Kevin Hart, så jag ber inte om ursäkt flera gånger för någonting. Jag gör det en gång, sen är jag färdig. Nej, men jag tycker när jag såg att du började med de här samtalen, och så hur kan vi, min reaktion var, hur vågar han? Hur kan du? Ja, hur kan du? Hur törs du? så det var modigt. Men jag tycker det är sorgligt också att behöva vara modig för att göra en sån sak. Varför då? Jag tycker att det är att det liksom, och det är just det här med att, ja, men jag kan komma till det alldeles strax. Det grundar sig lite grann just i det här med min no bullshit policy. Och jag ska bara ta det lite kort då. Det är egentligen en värdehierarki som jag lever efter och har levt efter, och försökt leva efter i alla fall i 25 år tid, hela mitt vuxna liv i princip. Och högst upp i hierarkin, det är att jag vill förstå min värld. Jag vill genuint förstå min omvärld, och jag vill förstå det så långt som möjligt utan bias, utan att tänka att jag har den här politiska liksom åsikten, det är inte förenligt med den här världsbilden liksom, och så som världen skulle se ut. Men om världen nu ser ut så ser den ut så. Så att det är ju det som trumfar, inte min åsikt liksom som är där. Utan jag vill verkligen förstå min värld. Det liksom ligger högst upp i den här hierarkin. Nummer 2, det är att jag har alltid fel. Och det där, och jag menar det verkligen. Och det här kom jag också liksom fram till då för runt 25 år sedan. När jag, och bland annat då, du har boken där bakom, Principia Mathematica av Isaac Newton, som anses vara modern vetenskaps kanske viktigaste verk. Men det visade sig att Isaac Newton, trots att han var sån geni som han var och allt han kom fram till med rörelsemängdens bevarande, alla hans lagar om gravitation och så vidare, Einstein bevisade att han hade fel. Som han hade fel, och sen visade det sig att Einstein också. Ja, så att, och så vidare. Så att, och Isaac Newton, det var ju hans försök att förstå sin värld.
Och det var den bästa approximationen han kunde komma till. Yeah. Så om han hade fel, men jag tror att jag ska ha rätt. Mm. Så att jag har fel, utan i bästa fall så är det mindre fel än andra. Och då kan man ju säga att ja, men det är väldigt, väldigt teoretisk filosofisk fråga egentligen, liksom ha fel liksom, eller förstå sin värld på det sättet och så. Men det finns en stor skillnad i hur man ser på det, i och med att jag vet att jag har fel. Och så försöker jag rätta mig själv hela tiden. Mm. Så jag är aktivt ute på jakt efter att hitta argument mot det som jag idag tror är så som världen ser ut. Yes. Vilket gör också att jag enkelt kan ändra min uppfattning. Och då kommer vi till steg 3 i hierarkin, och det är dialektikens regler. Att ändra uppfattning efter övertygelse. Det tycker folk också att ja, men det är väl självklart. Men folk gör inte det. De flesta människor gör inte det. Nej. Jag vet inte hur många gånger jag pratar med olika personer om att jag lägger fram argument, lyssnar in på argumenten och sen liksom till slut om ja, men jag hör vad du säger, ja, det är väldigt bra starka argument, nej men jag håller fast vid det jag tror. Utan att ja, men du tycker att mina argument är bra argument, och det är liksom, det är någonting mänskligt i det också, för då måste du liksom säga, men jag har ju trott på det här i hela mitt liv, va? Hur ska jag, vadå, jag har ju trott fel, har jag tänkt fel hela mitt liv. Och det är det jag, liksom, jag bestämde en gång i tiden att jag har fel. Mm. Så. Och så det fjärde som jag brottas med, som jag tycker är det jobbigaste, det är att aldrig skrämmas till tystnad. Och den brottas jag med hela tiden. Mm. Och det är det här liksom med att, och mer idag än för 10 år sedan, än för 20 år sedan. Och jag tycker att just det här med jag säger liksom att åsiktskorridoren blir snävare och smalare och det blir mer och mer självcensur, för det kostar mycket. Mm. Och jag tycker det är någonting sorgligt i att det ska kosta så mycket att kunna tänka fritt och ge uttryck för sina tankar. Mm. Så det är därför jag tycker det är modigt, men att det är sorgligt att det ska behöva vara modigt. Mm. För att ge uttryck för sina tankar på det sättet. Mm. Så då är vi till frihet. Så vad är frihet för dig? Jag har tänkt på det här inför vårt samtal, och det här är ju ett ämne som jag har pratat om både i Hur kan vi? Och pratat om även när mickarna inte har varit på, du vet, runt middagar och med massa kloka personer och läst böcker. Men också ett samtal som jag hade med Björn Attiko i vår podd Björn och Navid, där vi pratade om frihet mer utifrån existentiell eller andlig synpunkt. Och det är som att hela det samtalet bara växer för mig. Ju mer jag läser, ju mer jag samtalar, ju mer jag lyssnar på andra människor, desto mindre tänker jag att jag vet om det, apropå det du var inne på. Mm. Och det skrämmer mig inte, utan det gör mig glad. Jag tycker det är kul att tänka. Jag tycker det är kul att lyssna på människor som inte tycker som jag. Och det blir bara roligare och roligare. Jag har ju precis som du ett slags bagage med mig, med tanke på att jag är född i Iran, men också uppvuxen i en familj med 2 föräldrar. Som offrade sina liv för frihet. Det är ingen liten sak att ha med sig hemifrån och i sin uppfostran marineras i 20 år och sen också även efter att jag flyttade hemifrån. Det är en del av mitt DNA att det kostar att stå upp för frihet. Mm. Och det är det jag menar med att det finns absolut en sorglig eller farlig eller aktsam aspekt av att ett land som Sverige, det händer saker just nu, olika fenomen som vi kan gå djupare i sen, som gör att människor idkar självcensur, blir ännu mer konformistiska och bekväma, och Sverige är redan en väldigt konformistisk kultur. Det finns också en potential i det. Det blir skarpt läge. Vilket jag kan tycka är spännande att leva i den här tiden just nu. Mm. Och för mig så, allting jag någonsin har gjort har handlat om att utmana eller utforska
nästa steg, nästa paradigm. Och att göra det och inte riskera någonting går inte ihop. Att vara en nytänkare innebär att ständigt leva med ångest och rädsla. Mm. Jag har aldrig känt mig modig någonsin i hela mitt liv. Mm. Men jag har lärt mig att leva med ångest, oro och rädsla. Jag omsätter mer ångest idag än jag någonsin har gjort. Och det är som Sören Kierkegaard säger så vackert, att ångest är frihetens yrsel. Mm. För att när du gräver tillräckligt långt och djupt i kaninhålet frihet, så inser du att det finns ingenting. Det finns ingenting som är beständigt. Det finns ingenting som är för evigt. Mm. Det finns ingenting som du med säkerhet kan säga. Och den ångesten på existentiell nivå tror jag är och kan vara så djup att människor inte orkar leva längre. Så jag kan verkligen empatisera med den rädsla som människor känner för att uttrycka sina åsikter. Jag kan både sympatisera och empatisera med människor som inte orkar gräva så djupt som jag eller du kan göra. För det kostar otroligt mycket. Mm. Jag har valt att göra det. För jag vill göra det jag gör på det sättet jag gör. Jag vill vara ännu mer utforskande. Och då, istället för att när jag får kritik för det eller när jag får backlash för det, gå in i någon slags att det är synd om mig, så försöker jag träna på att göra det som en del av mitt verk eller som en del av mitt arbete, att räkna med det. Annars kan jag bara göra det som är lätt och enkelt och trevligt. Mm. Skulle förmodligen tjäna mycket mer pengar på det och ha det mycket skönare och lugnare, men jag skulle inte kunna leva med mig själv. Men är du en person som har lätt att alltså i konflikt och konfrontation? För jag känner liksom jag själv, jag mår väldigt dåligt av konflikter och konfrontationer och men samtidigt lite grann som du säger, så jag vet ju, och jag liksom mina föräldrar liksom har betalat ett extremt högt pris, precis som dina föräldrar, som många andra liksom, som har fått fly i ett land som Iran. Extremt högt pris för att jag ska ha möjligheten att tänka fritt och uttrycka mig och liksom få ett liv liksom, ett fritt liv. Och det är liksom, det känner jag att det är också ett enormt ansvar för mig att bära. Och jag kan inte urskulda liksom det ansvaret. Men samtidigt så är jag en person som jag hatar verkligen konflikter liksom, och det jag verkligen jag har liksom hela tiden ont i magen och men jag också. Ja. Nej, men det är ju det. Folk tror ju att jag har någon jävla teflonhud. Det är så långt ifrån sanningen man kan komma. Alltså du känner ju mig. Jag är en ganska känslig person, eller väldigt känslig person. Och om någon har blivit ledsen eller sårad eller är arg på mig, jag tycker fortfarande att det är svårt att bara vifta bort det eller låtsas som om ingenting. Så det finns ångest och rädsla och även en smärta i det. Och har alltid funnits. Jag har aldrig varit oberörd av att andra människor tycker att det jag säger eller gör eller uttrycker är sårande. Men smärtan av att ljuga för mig själv. Exakt. Alltså smärtan av att leva i osanning är större. Mm. Och det är en enkel ekvation bara. Båda gör skitont, men den ena gör lite mer ont. Exakt, det trumfar i sammanhanget. Jag vill kunna se min dotter i ögonen när hon är vuxen och säga, jag gjorde allt jag kunde för att stå för det här. Så hur har vi hamnat här? Varför tror du att Sverige har liksom, nu säger jag, det är i alla fall min uppfattning är att att det kostar mer och ge uttryck för kontroversiella tankar, det som liksom ändå kan anses vara kontroversiellt. Jag är inte säker på att det kostar mer, för du måste sätta det i en kontext.
Det är ju som att driva bolag. Det är så här, om det är för stora kostnader. Jo, men hur mycket intäkter har du? Alltså, det är ju en balansräkning någonstans också. Jag ska bara ta ett exempel. Jag gjorde ett experiment på Örebro universitet. Tror jag vid något tillfälle har nämnt kanske. Ja, jag tror jag pratat om det. Där, nej men jag skulle prata om innovation och entreprenörskap. Och så, du vet, jag blandar på det humöret. Så att jag går upp på scen och så säger jag att jag tror att grunden för att kunna skapa goda förutsättningar för innovation, entreprenörskap, nytänkande, företagsamhet, det är att kunna tänka fritt, att kunna ge uttryck för sina tankar. Nu är vi på universitetsaula, och är det någonstans man ska kunna göra det, så är det här. Och dessutom så var det, tillställningen var, det var alla svenska universitetsrektorer var samlade. Det är liksom högsta cheferna för alla universitet är här, va. Så det är väl en bra test här. Så liksom. Och då säger jag att ja, men till 80% så tycker vi väl ungefär likadant allihopa. Ja, men det brukar ju vara så. Du och jag tycker väl antagligen till 80% lika. 20% så tycker vi annorlunda om saker och ting. Det är väl intressant att diskutera de 20%en. Så jag tänkte testa och trycktesta lite grann och se liksom, var klimatet är någonstans här. Och så började jag liksom köra på lite grann liksom, saker som ändå kan anses vara lite kontroversiellt. Alltså det var alltså rektorer som reste sig upp och gick. Oh, wow. Och det tycker jag är, alltså jag kan inte tänka mig att på den tiden när jag var forskare på universitetet, alltså jag kan inte minnas att det är liksom, för då, alltså jag höll ju på och härjade det även då, med knäppa tankar och idéer. Men det var tillåtet. Man kunde diskutera det. Men vet du vad skillnaden var? Informationsteknologin har förändrats radikalt. För att om du sa någonting i det rummet, så var det ganska stor chans att det stannade i det där rummet. Kanske att man skvallrade i lärarrummet eller någon hemma sen på kvällen. Det fanns inte en risk för att hela världen skulle höra ett citat på 2 minuter taget ur kontext och sen sprids och så blir det nyheter och tweets. Det är en av de stora förändringarna, skulle jag säga. Och det har skapat i sig en rädsla hos människor, tror jag, för att risken har förändrats i proportion. Det du riskerar är mycket, mycket större. Och man vill inte bli associerad med det. Det är liksom lite grann, och det, alltså, ja, jag kan ju inte sitta och lyssna på det här liksom, tänk om det här kommer ut och så kommer, blir det någon rubrik om att jag vet inte vad. Och det finns ju någonting att titta på här. För att förstå det vi pratar om nu på djupet, så behöver man gå tillbaka och läsa kommunikationsfilosofer som men både Marshall McLuhan, som dammar av Noam Chomsky, tittar på, men även människor som Slavoj Žižek, Douglas Murray, Jonathan Haidt, men även, du vet, den här otroligt spännande franska filosofen Girard, som skriver bland annat en bok som heter Scapegoat, som handlar om fenomenet syndabock. Just det. Och sen folk som Stuart Brand, som var en av internets pionjärer, att läsa på om internets historia. Och när du gör det och börjar koppla ihop de här olika delarna, både hur internetteknologin har förändrat våra liv, hur världen har förändrats av det genom att den är mer sammankopplad och mer komplex och på så sätt mycket mer volatil, och sen koppla på och förstå Marshall McLuhans perspektiv på hur mediet förändrar innehållet, att innehållet också är mediet, alltså the medium is the message. Och sen det Girard gör är att han påminner oss om de här gamla hedniska ritualerna som vi hade, till exempel syndabocken, som var någon slags proto, som
förlaga till egentligen det som sen blev det juridiska systemet. Alltså hur vi löser tvister i vårt samhälle. Och förr i tiden när vi inte hade en stabil struktur för det i form av ett juridiskt system, men då hade vi ju allt ifrån skampåle, lynchmob, syndabock, lynchmob. Om man tittar noga på de här gamla hedniska fenomenen så ser vi att de uppstår i digitala versioner nu. Jaha. Och det hänger ihop med det Marshall McLuhan pratade om. Marshall McLuhan pratade ju om att han dog ju innan internet föddes. Mm. Han dog i början på 80-talet och förutspådde internet. Han kallade det för The Global Village. Mm. Och han pratade om att vi går nu tillbaka till stammen, alltså till triben. Ja. Och det vi har haft däremellan, det är skriftparadigmen. Och i och med internet så retribaliseras mänskligheten. Det är därför det vi ser med lynchmobbar, drev, skampålar, syndabockar är ju ledtrådar och tecken på en retribalisering. Mm. Så när du pratar med en person om att dina argument håller inte för mina argument, så hör inte de vad du säger. Mm. För att det som pågår i dem är känslomässigt, undermedvetet och existentiellt. För att det du fuckar med och det du utmanar hos den här personen är inte deras åsikter, det är deras tillhörighet i stammen. Mm. För att deras åsikter har blivit ett sätt att få vara med i en grupp. Så det som hotas är inte idén utan tillhörigheten. Mm. Jag säger inte att det är det du gör. Nej, men det är där det landar hos människor. Mm. De riskerar sin inkomst, de riskerar sin tillhörighet, de riskerar sin världsbild. Det är det som sätts igång. Och det är därför de säger, jag köper dina argument men jag håller fast vid min åsikt. Mm. Det de egentligen säger är, du har rätt i sak men jag behöver vara kvar i min tribe för det kostar mig för mycket att riskera den platsen. Mm. Kanske. Jag tror att av någon anledning så har man tappat eftertänksamhet. Men människor är inte rationella, säger du. Nej. Vi men är inte det. Alltså, jag träffar ju väldigt många väldigt intelligenta människor. Mm. Alltså, och jag vet ju att den här personen är väldigt, väldigt, det är en väldigt smart person. Mm. Och liksom i den position som han eller hon är, liksom, det är ett hårt arbetande, väldigt intelligent, strävsam person. Och så börjar man, jag har det lite grann som lackmustest ibland, liksom klimat. Så här, jag träffade liksom en vd för ett bolag. Så här, vad tycker du om klimatet? Är det en viktig fråga? Ja, det är en jätteviktig fråga. Det kanske är den absolut viktigaste frågan som finns. Det är mänsklighetens största fråga och liksom, utmaning liksom, att lösa. Jag bara, okej, fine, men och varför är det viktigt? Ja, men du vet, koldioxid. Jag bara, vad koldioxid? Ja, men du vet, det är giftigt. Bara, nej, koldioxid är inte giftigt. Och det här är liksom en väldigt, väldigt, väldigt smart människa. Yeah. Och liksom tycker att det här är en väldigt viktig fråga. Mm. Men har uppenbarligen inte tagit sig tid att studera en väldigt viktig fråga. Yeah. Så att det är det jag brukar liksom säga. Ja, men hur många timmar i veckan avsätter du för att studera den här frågan? Och det är det här som jag tycker liksom, folk är väldigt, väldigt opinionated. Mm. Både höger och vänster och liksom upp och ner. Men har inte, utan att ha liksom studerat en fråga, utan att liksom ha tänkt efter ens varför de tycker någonting. Utan, ja men du vet, jag läste det, liksom, det var någon artikel i DN. Okej, så det är där du hämtar liksom din information. Yeah. Så jag är inte helt säker att det är liksom den här tribalismen som driver, eller det kanske är det, jag vet inte, det är liksom, det kan i så fall i ett annat kontext som är en väldigt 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 destruktiv form som har bildats. Det kanske är det blir, men jag tror inte det är rädslan av att jag blir utstött från triben, utan det är bara, jag vet inte, folk tänker bara inte efter. Och det kanske alltid har varit så att folk inte tänker efter, jag vet inte. Och det har jag full respekt för. Om jag frågar dig, Navid, tycker du klimatfrågan är en viktig fråga? Men fan, vet du vad? Jag har fullt upp med
min familj och liksom jobbet och så här, jag vet inte, jag bryr mig ärligt talat inte. Jag har full respekt för det. Men den, när du säger liksom så här, jo, det här är en jätteviktig fråga, och så trycker man lite bara, du har ingen aning om vad du pratar om. Det har jag svårt att förstå varför liksom folk, hur folk hamnar där. Men ja. Du, jag tänkte hoppa från det ena ämnet till det andra. Nu har vi pratat lite grann om frihet i tanken, ge uttryck för det, samhället, hur har det liksom hamnat där vi är det åsiktskorridoren, men tänkte jag komma lite grann närmare det som jag har till vardag, pengar. Ger det frihet? Ja och nej. Jag har ju vuxit upp med väldigt lite pengar. Så pass lite och så mycket underskott av pengar att det i vissa fall har skapat ofrihet. Och på andra sätt har det också varit en frihet att men det är det här vi har att röra oss med. Då löser vi det på bästa sätt. Och mina föräldrar har ju också varit helt fantastiska på att ge mig och min syster en fantastisk barndom utifrån de förutsättningar de har rent ekonomiskt. Så på det stora hela känner jag inte att jag har saknat någonting. Sen finns det ju, du vet, ur ett barns perspektiv, du vet, det är julafton, det är födelsedag. Yeah. Men de lyckades alltid på något märkligt sätt att lösa det. Och vi åkte ju iväg på semestrar, vi hittade på grejer, de var väldigt aktiva och vi fick ju presenter och allt det där. Och vi var aldrig hungriga. Jag upplevde inte så ofta att det saknades någonting hemma. Och sen när jag själv började min egen yrkesbana, så var det väldigt viktigt för mig att inte att vara ekonomiskt oberoende, inte att ha jättemycket pengar, men tillräckligt mycket pengar för att det inte skulle bli en begränsning. Och att min frihet strävan har aldrig legat i att jag ska ha så mycket pengar att jag kan köpa en massa saker. Jag har inte varit särskilt intresserad av dyra prylar. Däremot så har pengar varit viktigt för mig för att inte ha handen i någons ficka och att ingen säger åt mig vad jag får tycka, tänka och göra. Att vara tillräckligt ekonomiskt stabil för att kunna fortsätta skapa saker på helt kompromisslöst. Så jag har nog tänkt mycket som en konstnär. Och där har det ibland varit så att jag har valt bort väldigt ekonomiskt gynnsamma förfrågningar. Tackat nej. Inte tagit tillfället i akt att gå på smicker eller ego eller som ekonomisk bekräftelse med, ja men här, vi vill anställa dig och jobba som creative director, eller vi vill anställa dig och göra det här och det här, du får 80 000 i månaden eller 100 000 i månaden. Ja, men vadå, so what? Det är inte det som intresserar mig. Jag vill ha 100% konstnärlig frihet. Jag vill att den tilliten som finns till det jag gör, att ni låter mig få göra det jag gör. Men det är ju ingen som har på riktigt kunnat göra det och ge mig den friheten. Så då spelar ju pengarna ingen roll för mig. Jag har en take på det där. Shoot. Kommunismens utopi. Hur skulle du beskriva det? Att vi har provat och det gick inte så bra. Nej, men utopin. Om man bara målar upp utopin, så föreställer jag att det kommer funka. Och sen liksom utopin. Det är, min tolkning på den är ju liksom att, man, att alla liksom, att det uppstår så stor välstånd så att du inte behöver jobba för pengar. Utan vill du måla så kan du få måla liksom, och vill du liksom, folk kommer ju jobba, men de kommer inte jobba för pengar, utan de kommer jobba för det de liksom brinner för och liksom utveckla sina olika sidor och så vidare. Låter ju fantastiskt. Så. Inte alls, låter hemskt. Jag tycker det låter fruktansvärt. Varför då? För jag älskar att jobba för pengar. Jag älskar att jobba. Varför? Mm.
Jag tycker utopin låter ju fantastiskt. Och jag tror också att vi kommer att uppnå det. Men det är ju en utopi för att den är naiv. Den går inte att skapa. Jo, jag tror att vi kommer att uppnå det. Jag tror att vi kommer att uppnå det inom vår livstid. Och vi kommer att uppnå det genom via kapitalism. Och fri marknadsekonomi. För att jag tror att vi når dit när det skapas tillräckligt mycket väl. Det är egentligen ingen som riktigt, alltså om du tittar, eller ingen ska jag inte säga, men det okej, okay, jag jobbar inte för pengar. Du jobbar inte heller för pengar. Nej. Men du får ju pengar tillräckligt för att du liksom betalar hyran och liksom vad du nu vill göra. Och jag har tillräckligt med pengar att göra vad jag vill göra. Så det är väldigt många som inte jobbar för pengar. Sen finns det ju väldigt många också idag som jobbar för pengar. Därför att de måste jobba för att få tak över huvudet, mat för dagen, försörja familjen så att barnen inte går hungriga och så vidare. Va? Men någonstans så uppstår det tillräckligt stort välstånd så att man inte behöver göra det. Det är ju det grundar sig. Men jag tyckte det var en intressant bara liksom take på det här med liksom att måla och göra det man vill göra. Och inte för att man måste göra det för att betala hyran. Så att kunna... Alltså, jag skulle hellre, om vi ska prata rent ideologiskt och ekonomiskt, för mig hänger ju det ihop också. Så drar jag snarare åt, ja, men ett mer... kanske inte hardcore libertarian, men... mellan klassisk liberalism, alltså kanske det man skulle kalla för konservativ liberalism, utifrån upplysningsidealen, någonstans mellan det och någon form av anarko-libertarianism. Jag vill inte att staten ska ta pengar från invånarna och göra saker vi inte har bett dem göra. Där vill jag ha en väldigt stram och liksom, tight stat som gör det de ska göra. Och jag betalar gladligen skatt om det går till rätt saker och det blir bra. Men mitt stora bekymmer när det kommer till Sverige, det är ju att med tanke på att vi har det femte högsta skattetrycket i världen. Jag tror Danmark har lite högre, men typ också. Ja. Och sen så tittar du på vår sjukvård, så tittar du på svensk skola, och så tittar du på allt ifrån vägnät, så är det ju av och till värre än ett u-land. Där blir jag förbannad. Jag tycker inte staten ska lägga sig i kultur. Jag tycker inte staten ska diktera varken kulturella uttryck, varken uppmuntra till eller begränsa. Du tycker alltså inte, nu kommer jag inte ihåg vad det var för kommun som hade anställt en kommunpoet. Du tycker inte det är det offentligas uppgift? Nej. Men då var det jättefin dikt om ICA Maxi. Perfekt. Skriv dina dikter, lös det själv. När Lisa Nilsson, den fantastiska sångerskan, gick upp i riksdagen under pandemin och lipade för att hon inte hade jobb, så kastade jag saker på tvn. Samtidigt som jag åker taxi med en stackars taxichaufför. Exakt. Som inte har en spänn. Ja, där blir jag lack. Jag tycker ju att till exempel, jag tror att vi står nog till 80% i samma läger. Så att, och där tycker jag att allt det här som alla dumheter som man har hittat på liksom, och bara pandemistöden som gått ut, det är ju ett sätt för staten att befästa sin makt. Jo, men ge det pandemistödet till sjukvården och skolan, fine. Men alltså, inga problem. Ge det till Lisa Nilsson, vad fan ska hon med mina taget till näringslivet eller till liksom postjobbare, så det är liksom inte ett sätt. Du ska varken inte till Stordalen eller Lisa Nilsson. Men jag brukar vara i paneler ibland så här, mer och mer sällan blir jag inbjuden. I wonder why. Men och så får jag frågan då till exempel ibland då, att vad tycker du att det offentliga och staten ska göra liksom för att få Sverige liksom just skapa just förutsättningar för innovation och entreprenörskap och så. Och mitt svar är alltid
så lite som möjligt. Snälla, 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 gör bara ingenting. Yes. Alltså snälla. Det är liksom budskapet. Gör så lite som möjligt. Alltså, du vet, skapa infrastruktur. Skapa så att det finns, så det är säkert. Så att människor kan liksom... Du vet, frihet. Vad är frihet? Frihet är att kunna, liksom, om man tänker liksom utifrån ett praktiskt perspektiv i liksom det land vi lever. Det är att kunna driva verksamhet utan att vara rädd för att du blir rånad. Mm. Ja. Jag menar, jag kommer ihåg liksom att det fanns en så här livsmedelsbutik i Husby. Jag växte upp i Husby. Salamlivs. Och vi var ju där alltid och handlade det, så här, grönsaker, frukt och grejer och sådär. Mm. Och de fick ju smälla igen det för att de blev rånade så många gånger. Yeah. Ja. Och du vet, då har staten abdikerat från sin absolut viktigaste uppgift att skydda sina medborgare och invånare. Exakt, vad man ja. Ta Lisa Nilssons pengar och ge dem till polisen. Ge dem till polisen så att ja. De kan skydda Salam. Men det grejen är att det finns, och jag, för jag är inte en sån här svartvit person heller, utan jag kan se en poäng i att skapa förutsättningar, och att det får gärna göras på statlig nivå eller på regional nivå eller på kommunal nivå. Till exempel, jag tycker att någonting som Sverige har gjort fantastiskt bra, och det går alltid att göra bättre, det är kulturskolan. Mm. Och den ger ju barn från vissa socioekonomiskt utsatta grupper en möjlighet som inte har råd att köpa instrument, som inte har råd att ta dyra sånglektioner eller gitarrlektioner, att få själva välja att lära sig musik, musikproduktion och instrument. Jag tycker det är en sak att skapa förutsättningar för barn. Ja. Så att det ska liksom jämnas ut, ja. Så att alla ska ha någon liksom sorts förutsättningar. Men de ska inte bestämma vilka genre eller vilka sånger du ska spela. Ja, men, ja exakt. Absolut. Nej. Inte. Utan bara se till så det finns piano och gitarr och så liksom någon som lär ut. Men men det är en annan sak för vuxna. Ja. Get your shit together. Okej, okay, tough luck. Liksom förutsättningarna förändras i världen. Mm. Du är en vuxen människa. Ta tag i ditt liv liksom, och gör någonting oavsett liksom, det istället för att lipa. Och sen och där finns ju också då, om vi har en tajtare stat som inte ägnar sig åt att, då har de resurser att verkligen satsa på det de ska göra. Ja, och människor som är utsatta kan få stöd på riktigt och inte bli misstänkliggjorda. Men bara en sak om just innovation och entreprenörskap också. Alltså, smäll igen hela det svenska innovationssystemet. Hela. Och istället lägg en liten pott av de pengarna på att som, antingen på högstadiet eller på gymnasiet. Ung företagsamhet är ett fantastiskt initiativ där unga människor får möjlighet att prova att i skarpt läge driva ett företag som de själva väljer vad de vill syssla med. Jag vet inte hur många jag har träffat som är entreprenörer idag. De började med UF. Ja. Så det funkar. Gör bara det i så fall. Och skapa förutsättning för barn och unga att lära sig det entreprenöriella. Sen skolan. Finns det ju sätt att skapa bra incitament för just att privatkapital ska komma in till liksom, att skapa nya företag, innovationer och så vidare. Det är inte statens uppgift att bestämma, men dit, där ska vi satsa på. Nej. Nu ska ju liksom, det finns också en möjlighet att möjliggöra mer innovation. Till exempel genom att skippa en del av den här blankett, liksom byråkratikaoset som det krävs för att faktiskt driva företag. Gör det möjligt för människor att driva företag enklare. Sänk arbetsgivaravgift och företagsskatt. Så gör det möjligt för små, nu pratar jag om småföretagare, att sätta igång. Ja. Och bara en grogrund. Ja, på samma sätt som jag menar, man pratar om liksom så här, ja, men jag kommer ihåg när jag var på universitetet, då var det värsta satsningarna på nanoteknologi. Vad fan blev det av det liksom? Innan det så var det supraledare och så vidare. Men för det är ingen som vet vad som kommer att slå igenom. Så vad är det som har liksom funkat i Sverige? Musikindustrin. Yeah. Och varför då? Just du har liksom haft men kommunala musikskolan. Yes. Ja. Alla, liksom, alla kunde liksom gå och spela och sätta ihop sitt band, sina band. Liksom, och så blev det när det är liksom stora massan som gör någonting så är det alltid någon som sticker ut. Du, jag tänker gå tillbaka till det här med pengar. Men jag vet inte om jag romantiserar. Men jag tycker att den bästa och friaste perioden i mitt liv var när jag var student. När jag inte hade pengar. Men då hade jag ägde ingenting. Utan jag bodde i studentrum på Lappis i Frescati, 19 kvadratmeter,
liksom hade mina kurs, min kurslitteratur och liksom en cykel och alltså det, that's it. Jag ägde ingenting, hade typ inga pengar och kände mig som friast och härligt fantastisk. Jag hade bekymmer, men små bekymmer, inga stora bekymmer. Och det har jag också tänkt mycket på, att göra sig fri från, inte fri från pengar, men fri från att äga saker, att, för du vet, ju mer grejer man äger desto jobbigare blir det. Ju mer man tar på sig liksom olika typer av ansvar och så. Så att vi har en gemensam vän som jag tycker lever lite grann så. Jag tänker inte outa hans namn här, men han har sina kläder. Han bor i liksom en ganska spartansk liksom och en liten lägenhet. Han har liksom enkelt bara så här, ja men nu drar jag iväg dit, och så bara gör han det. Så att det är ju också en annan frihet. Så, har du något take på det? När jag var 25 så det var ett tydligt skifte för mig, för att jag började tjäna väldigt bra med pengar. Och jag hade också människor runt omkring mig för första gången som var ekonomiskt oberoende. Jag började umgås med entreprenörer och folk som hade gjort exit och sålt av sina bolag och som var ekonomiskt oberoende. Och där mellan 25 och 30 så fick jag insyn i deras liv. Och jag såg också min egen bana, min trajectory, som var liksom, om jag fortsätter så här nu så behöver jag börja prenumerera på den här livsstilen, och den är enormt dyr med alla fasta kostnader, du vet, du ska ha flera boenden, båtar och bilar och du vet allt det där. Och så spolade jag framåt i 10-15 år och tittade på de här personerna när de var 40 eller 50 och insåg att det är samma personer som kommer till mig och blir coachade. Mm. Och lever utåt sett ett lyckligt liv, men är helt miserabla och kommer till mig och bara, vad är meningen med allt? Jag känner mig ofri, jag känner mig fast i ett fängelse. Och jag kunde se mina kompisar var på väg in i de här fängelserna, jag kunde se de här som hade gått 15-20 år före, som satt fast och bara kapade egentligen den resan. Bestämde mig för att jag vill inte dit. Ja. Det är inte värt. Och började titta på vad frihet betyder för mig på riktigt. Det var då jag började tänka på de här sakerna. Mm. Okej, om jag räknar på det så behöver jag tjäna ungefär så här mycket pengar. Och så tittade jag på mina fasta omkostnader och min konsumtion och insåg att jag behöver inte så mycket pengar. Vad lägger jag pengar på? Jo, men jag lägger ju pengar på upplevelser, resor, fester, middagar med nära och kära. Och det kan jag alltid minska och öka. Det är dynamiskt. Och mina fasta kostnader håller jag så lågt som möjligt. För det som är frihet för mig är att kunna skapa kompromisslöst, tänka stort, säga, skriva det jag vill. Mm. Jag vill inte ha handen i någons ficka. Jag vill inte vara beroende av en arbetsgivare som när som helst kan säga åt mig att nu... Men jag tycker att att bli ekonomiskt oberoende, jag tycker att det finns en poäng i det. Men du kan de facto bli det på två sätt. Det är ju, ett sätt är ju liksom skaffa mycket pengar. Ett sätt är ju skaffa mycket pengar så att du har råd med allting. Och inte behöver liksom, som sagt, inte behöver jobba för pengar. Va? Mm. Utan du kan liksom måla eller vad du vill göra. Men ett annat sätt är att, ja, men vad vet jag, bo lite skjul ute i skogen. Alltså du vet, leva väldigt spartanskt. Mm. Det är ju ett annat sätt att göra sig ekonomiskt oberoende. Ja, gå den vägen. Jag är någonstans däremellan. Ja. Jag lever precis ja, men det alltså, jag vill leva. Ja, men precis, och det är det man får balansera helt enkelt. Ja, exakt. Man får hitta sin gråskala där också. Och det tycker jag är liksom just att skapa den typen av frihet i liksom vad man, att inte vara låst i saker. Du, jag tänkte ta en avslutande tema kring frihet. Vad ska man säga? Den väg som Buddha gick. Att göra sig fri från allt. Från allt det materiella. Alla liksom band som man har till det här livet.
Jag vet att du är mycket mer, tror jag, beläst inom området än vad jag är. Hur ser du på det? Det finns ett jätteenkelt sätt att hacka den buddhistiska vägen och på en sekund bli fri från alla begär, allt det materiella och det jordsliga livet, och det är att ta livet av sig. Mm. För så länge du lever och är människa så är du beroende av andra människor, du är beroende av din kropp, du är beroende av den materiella världen. Mm. Och att frigöra dig... Men är det inte att frigöra sig i tanken, så att du i princip liksom, när du väl, det är så jag tolkar det, när du liksom har frigjort dig, då betyder det att men lever jag eller dör nu så spelar det ingen roll. Förstår du? Du är i tanken redan dött, om man säger så. Eller tagit dig förbi det jordsliga. Mm. Men så är det ju redan. Det spelar ingen roll om du dör eller jag dör. Det är redan klart. Det är bara en illusion. Jo, fast så, för mig, jag är definitivt inte där. Alltså, om någon skulle liksom så här, om någon skulle komma och försöka ta livet av mig, så skulle jag inte liksom bara, jag är chill. Nej, det är inte att du är chill. Jag menar att det finns ju en kraft i dig och i mig som vill leva. Och den är enormt stark. Den kommer vilja leva. Ja, men den kraften, om du övervinner den i dig själv. Att alltså din livskraft. Inte, då kan du lika gärna gå där. Nej, inte livskraft, utan den, instinkten i att vilja leva och allt liksom som du har liksom runt omkring dig. Det skulle jag inte rekommendera, det är livsfarligt. Och det är det många hamnar i som buddhister. De blir apatiska, de blir cyniska och maskerade med en slags bliss. Det finns en ganska stor missuppfattning, det finns många missuppfattningar om både buddhismen och andra livshållningar, och det är att du ska göra dig av med dina begär. Mm, det är ju ett begär i sig. Att vilja göra sig av med sina begär är ett dolt och undertryckt begär. Och genom att trycka ner dina begär och låtsas som att du inte ska ha några, gör att det blir ett undertryckt begär som sen tar makten över dig. Jag tror inte att den vägen är värdefull att vandra. Det jag tror är en missuppfattning, och här finns det någonting värdefullt, det är att inte identifiera dig med saker. Att inte identifiera dig med ditt jobb. Att inte identifiera dig med dina tankar. Att låta saker och ting ske runt omkring dig. Men att klippa strängen av attachment eller identifikation. För det är så jag tolkar väldigt mycket liksom den buddhistiska tanken. Ja, men då kan du gå och köpa prylar. Då kan du leka med det. Mm. Men inte ta det på så blodigt allvar. Mm. Och de, för mig som är trovärdiga buddhister, de lever livet här med oss. Mm. De är inte undangömda i något ashram eller tempel. De lever här i verkligheten med oss. Och lyckas balansera det materiella och det andliga. Exakt. Och det där är ju någonting som jag tycker är just det här med att, jag tror både inom buddhismen men även liksom dervishordnar, sufism och liksom, att många av de här som går den vägen drar sig undan från den materiella världen. Och jag har funderat mycket kring just det här med, men finns det en brygga? Finns det en bro att bygga mellan det andliga och det materiella? Det är ju det Jesus gjorde. Berätta. När vi pratar om Jesus så pratar vi ofta om korset som symbol, och folk tror ju att korset betyder det korset som han korsfästes på. Mm. Men korset finns också som en metafysisk symbol, as in korsningen. Och Jesus var korsningen mellan det sakrala och det profana, alltså det materiella och det andliga, för att möjliggöra för människor att ha båda delarna i sitt liv. Det är ju det Jesus representerade. Och på sätt och vis tror jag också att det var det Buddha representerade, och även andra andliga figurer som Moder Teresa eller Amma eller Osho, den typen av karaktärer har alltid befunnit sig i korsningen mellan det andliga och det materiella, för att göra det möjligt för människor att hitta som små tempel i vardagen, men också vardagen i templet,
att leva hela livet med båda de här nivåerna. Mm. Inte välja mellan att bara leva i det andliga som vissa munkar gör när de stänger in sig i tempel, eller bara leva helt blint i byn, i marknadsplatsen och i det materiella. För båda de här ytterligheterna är halva. Mm. Vi ska lära oss att integrera, det är en syntes vi letar efter. Och den tror jag Buddha försökte prata om, den försökte Jesus prata om, många av de här profeterna vill ju få oss att förstå det. Men sen har ju texterna också approprierats och förvanskats av makt och du vet, folk som har varit opportunistiska. Absolut. För att vilseleda människor. Och institutionaliserad religion, ja. Som jag är osäker på ifall de verkligen liksom var ute efter, ifall Jesus verkligen var ute efter. Det tror jag inte de var för fem år. Nej. Tvärtom. Så för att vara nyanserad, det finns jättemycket visdom att hämta. Men du behöver tänka själv och plocka delarna. Mm. Och du behöver som rensa bort de delarna som inte är funktionella längre. Eller som aldrig har varit funktionella. Det finns också någonting att säga om kapitalism och konsumtion kopplat till det andliga. För någonting som har varit väldigt värdefullt för mig är ju att frigöra mig från det här pockande behovet av att jag behöver konsumera hela tiden. Ja. Och det är djupt andligt. För du kan inte sälja skit till en person som är tillfreds i sin själ. Mm. För när vi känner den här tomheten, där gapande hålet, det är då vi försöker fylla det med sex, porr, spel, jobb, träning, pengar, prylar. Och likes på Instagram. Yes. Och det här är bara symptom för det här hålet. Och jag tror hålet är avsaknaden av kontakt med varandra, oss själva och någonting som är större. Och lite grann det här med alltså triben liksom, som jag tror att det är det vi har tappat. Och det finns alltså den närheten som vi hade i stammen. 100%. Så att, och det är därför det finns en sökande efter att bygga det, och det tar sina avarter som Instagram och TikTok och allt vad det nu är liksom, i form av sociala medier. Och det här utnyttjas och approprieras inte illvilligt utan därför blint och omedvetet. Det ligger i kapitalismen och fria marknadsekonomins struktur är att liksom, kan du tjäna pengar på det så, så gör du det. Men samma sak sker ju utifrån staten. Alltså det är två monster vi har att göra med. Det ena är kapitalismen, när den blir ett monster. Det andra är staten, när den blir ett monster. Och båda de här två monsterna i sin skuggversion behöver vi ha koll på. Och det staten gör här är att när den slår sönder kärnfamiljen och innan dess slår sönder stammen, gör oss beroende av staten. Så du har den tyranniska mamman då som är staten och den tyranniska pappan som är Ebba Grön man. Hade rätt helt enkelt. 100%. Och även där behöver vi frigöra oss. Det är därför jag tror att vi behöver titta på båda de här två monstren samtidigt. För att hitta en god version av både mamma och pappa. Mamma staten och pappa marknaden eller pappa kapitalismen om vi ska... Jag tycker det är intressant av den här den destruktiva kraften i den här dualismen, och jag tycker det är intressant också det här med Jesus som du tog upp. Och Jesus har varit i mina drömmar de senaste månaderna. Hälsa. Jag vet inte riktigt vad det betyder, men så, men med de orden så skulle jag vilja tacka för att du ville vara med i det här samtalet. Är det redan slut? Jag har hållit på lite drygt en timme, så jag tänkte att folk kanske inte orkar lyssna så mycket mer. Så att, jag är ju van med 4 timmars samtalen. Vi är lite mindre tålamod. Mina tittare tror jag har inte samma tålamod. Vi får se. Vi får se. Ja, men tack snälla för att jag fick vara med. Det var jätteroligt. Nej, och jag tycker det var ju högt och lågt. Så, och det var ju premiären, så vi kommer säkert ha
vill jag bjuda in dig igen i något samtal, så jättegärna. Får vi se hur det utvecklar sig. Mm. Tack så mycket. Tack snälla. Och tack alla som lyssnar och tittar. Tack. Bra. Merci.